Ja. Nu såg jag mig själv i spegeln. Ja, okej. Ja, hej, vad heter du? Jag heter Kristin Svensson. Och vad gör du här idag? Jag är här för att spela en föreställning som heter Musikmaskinen, eller visa upp den. Vad handlar den om? Den handlar om en ganska märklig maskin som vi har kommit över, som vi försöker få fungera genom att ge den puls, ton och till slut glädje. Och hur länge har ni jobbat med detta projektet? Det har vi jobbat med sedan i höstas. Okay. Har ni några andra projekt i framtiden eller har ni jobbat med något innan? Eller? Oj, ganska mycket olika. Men mycket folkmusik, visa och historisk musik på olika sätt. Och jobbar du själv med detta då? Eller? Nej, utan nu här på Musikmaskinen så är det tillsammans med en kille som heter Erik Askelmark. Ja, men då är vi klara. Tack så mycket. Tack så mycket.